I veckans Sparpodden. För de flesta passar nog utdelningar bättre än totalavkastning. Nu vänder det! Nu tajmar jag det här rätt med att köpa. Kanske du inte gör. en direktavkastning på 10 Det är liksom en röd varningssignal. Det är ett fantastiskt bolag. Men det är för svår bransch. Undvik hela branschen. Det är väl den rapportsäsong någonsin som jag varit mest nyfiken på just utdelningsbeskeden, Framförallt i fastighetssektorn. Han är en kung på att hitta utdelningsaktier på börsen. och Dessutom så kommer han berätta om sin strategi. Hur hittar han sina aktier? Vilka aktier gillar han? Vilka gillar han inte? Rätt frispråkigt på den punkten. Och Förutom det har han ett skägg som kan konkurrera med mig här i Finanssverige. Jag säger Marcus Hernhag, varmt välkommen hit. Tackar. Vi har haft en otroligt stark start på det här året. snart. Är eller när podden är ute så har månaden gått. Hur har januari varit för dig? Eh, bra, förstås. Men man märker ju att... Det är inte nu jag trumfar mot börsindex när man har lite försiktig strategi och 10 i kassan. Liksom. Men vilket börsindex då? Jag har ju en tredjedel i USA. Och så, där, så Vad är ska man ska jämföra sig med? och så vidare. Det, ja. Jag vet att jag får mina... Historiskt sett på 10 om året, så att jag är nöjd ändå. Men... 10 om året det är inte fiskan. skam! Över tid. Man brukar ge bolag en hisspitch. Men kan du ge en hisspitch på din investeringsfilosofi? Då? Eh, enkelt uttryckt... Jag lägger väl grunden i stabila bolag där man kan lita på utvecklingen, förstå vad som händer. Framför allt nu för tiden bolag som ska gynnas av samhällets utveckling över flera år, så kallade megatrender. Så om man ser stigande trender när det gäller intäkter per aktie, vinst per aktie, utdelning per aktie, se att de verkligen skapar värde för både för kunder och samhälle och aktieägande. Liksom att det är väldigt mycket passivt sparande. Att Jag låter kapitalet jobba åt mig, så kan jag göra annat under tiden. Det har ju varit bra det var ju bara länge på så sätt att det sparar tid. Men någonstans där när man har fått en slant, 5–10 procent i en väldig massa kronor jämfört med vad enstaka artiklar och så ger då skulle man bara tajma det lite bättre genom att göra mera eller mindre så skulle man ju tjäna väldigt mycket pengar. Men att göra annat i livet, skriva artiklar eller blogga och sälja böcker, det är väl lite säkrare <laughs> inkomster så att säga, än att försöka tajma börsen bättre eller välja bättre bolag eller bli ännu mer passiv för man, vad det nu är som funkar bättre. Så, det är liksom, ja. Men eh, Om man eh, summerar det, så sa du att eh, så här, du gillar stabilt du gillar de som rider på megatrender. Men Min upplevelse har varit att många av de typerna av bolag har också haft en väldigt hög värdering. För att Många fonder letar efter just det här också. Eh, hur tänker du värderingsmässigt? Kan man komma runt det på något sätt? Hur du än klämmer åt en deg så sipprar den ut mellan fingrarna. Så nej, det går inte riktigt. Man får gilla läget. Jag brukar nibe som exempel. De var ju ganska lagom värderade med p-tal på ja, 15-20 gånger årsvinsten. Sen liksom 30, 40, 50, 60, 70, och Man bara okej, okay. det är samma tillväxt och plötsligt mycket dyrare. Men det håller i sig år efter år. Så att, eh, så det finns studier över det där. Hur, att Den som använder till exempel Schiller PE, alltså, frustrerat, betalt för en hel börs, så man tar vinsterna på tio års sikt för att ja, ja, bli av med konjunktursvängningar. Sålde man av när det var historiskt högt, så var det ändå dåligt. att tappa ändå avkastning, just för att börsen fortsatte ändå upp under så pass lång tid därefter. Så även om man undviker raset, så var det inte riktigt värt det. Så det är typ bättre att bara köra igenom ett ras än att försöka tajma den? För de allra flesta? Ja, det finns de som kan tajma det där hyggligt. Jag sålde av att öka likviderna lite grann 2021. Inte för att jag hade någon aning om något ras eller så, men... alltså. Ibland ska man öka likviderna bara för att det är bra att ha en krigskassa om det händer nåt övrigt i livet eller om det blir en längre nedgång på börsen. och så där. Så att, eh, men något som att du ändå ja. försöker tajma lite. Att alltså bygga en krigskassa är ju, då förutsätter ja. att nåt ska komma att användas för krigskassan. Jag försöker. Eh, oklart exakt hur stort mervärde det ger. Man kan ju mäta det lite, i, både i avkastning men också i, i risk. Att sänker jag risken ja, det blir det kanske sämre avkastning men jag är också lägre risken, lita mer på vissa utdelningar än andra. Så att... När jag skrev boken ”Trenderna som gör dig rik på aktier” just om megatrender, och den kom ut för drygt ett år sedan nu när börsen stod som högst, och så rasar börsen och mycket av de där fina bolagen, och man skriver... har ju gått ner, men så man får betona hela tiden att vissa saker ska man göra på tio år och sprida ut köplägena och så väntar man tio år. Så ibland är det bara bra om det går ner. Men man kan inte tajma saker och ting hur som helst. Men det går att riskhantera ganska bra, att ha en bra metod för sånt. Det funkar. Och vi kommer att prata om en hel del utdelningar. Det är ju ändå rapportsäsongen för det fjärde kvartalet. Det är ofta då man pratar om utdelningen som kommer att komma. Um, om jag då frågar dig så här, Skulle det vara rättvist att säga att du är en utdelningsjägare? Ja, i grunden är jag det. Jag har ju majoriteten i utdelningsaktier. Dels de som jag har istället för räntesparande och sen de vanliga utdelningshöjarna. Eh, och sen har jag lite tillväxtaktier, säg 10 i sånt ovanpå det. Men flera av dem höjer ju också utdelningarna. Så att... Men om man, eh, om man tar utdelningarna, så har jag fått höra... Liksom, det finns liksom, ibland finns det liksom två läger, det ska alltid eh, debatteras. Och mm. Det ena är liksom att ämen, utdelningar det är en stabil krockkudde. Det är faktiskt någonstans slutmålet med alla bolag, eh, annars kan man inte få ut de här pengarna. Eh, samtidigt finns det ett annat läger som säger att skattemässigt är det inte fördelaktigt med utdelningar. Det är bättre om bolagen har en idé vad de ska göra med pengarna och återinvesterar det och har tillväxten där, eller aktieåterköp. Hur ställer du dig till hur mycket egenvärde utdelningen har egentligen? För en investerare har det väldigt mycket egenvärde, framför allt om man pratar börspsykologi, hur man reagerar. Jag tycker också att får jag kassaflöden hela tiden, det trillar in lite eller mycket varje månad. Ja, men då behöver jag inte sälja aktier för att få loss kapital från börsen. Utdelningar det handlar ju inte om timing från min sida, Det är inget kurtage Slantarna kommer. Jag kan stärka hushållskassan om jag vill, eller återinvestera. Om jag vill. Om jag återinvesterar så skapar jag tillväxt ja. för att jag får fler aktier. i ett bolag. Så att... Det beror lite på hur man ska se det. Ytterst ja, totalavkastningen är ju det viktiga. Men du kommer få en usel totalavkastning om du inte håller fast vid en strategi. som passar dig. Det spelar ingen roll hur mycket du kan om du får panik och fattar ett galet beslut. Så gör vad som helst, bara du liksom kan känna dig lugn, lita på det du gör och låta aktierna du valt vara kvar i portföljen länge. För eller senare så är det bra affär om du väljer kloka bolag. Liksom. Men på det temat att hålla sig till sin strategi kommer en tittarfråga. Ska också säga så här. Jättekul att ni skickat in så många tittarfrågor Fortsätt göra det till varje avsnitt. och Här kommer det från syrran. Har han någonsin tvekat på sin utdelningsstrategi? 2020 måste ju ändå ha varit prövningens år när många bolag ställde in. Ja, Markus, mm. hur var 2020 för dig? Om du gillar utdelningar och det börjar snackas som att det ska ställas in här och ställas in där. Um, det kändes ju som att strategin skakade i grunden, men den höll. Det var ändå så att de flesta bolag i portföljen klarade utdelningen särskilt om man räknar in att de återkom på hösten och delar ut då. istället. Så att Det var inte så gräsligt med facit på hand, men det var helt nytt. Om samhället stängs ner? Okej, okay, det har vi inte gjort. på... Ja, någonsin tidigare, hur ska... Det finns, har man inget att ta på, så att säga. så det var, det var lite otäckt. Men när du sa att den skakades om i grunden funderade du på att byta strategi? Nej, det gjorde jag inte. Men hade alla ställt in, så hade man ju liksom fått värdera om alltihop. Då hade all trygghet med kassaflöden varit borta. då vet jag inte hur jag hade gjort. Nu gick det ju bra, men jag gjorde ju vissa justeringar. Jag sålde några bolag som ställde in utdelningen och som ändå inte tydligt gynnades av megatrender och samhället förändras. Plus att jag sålde av de som inte är pandemisäkra, så att säga. Att i passivt kapital, då ska det vara mer eller mindre pandemisäkert. Ja, Tele2 eller läkemedelsbolag och Axfood och liknande. Va? Det har man en massa bolag som ja, inte, inte bygger på restaurangkedjor och allt sånt där som är nöjesfält. Hotell, det är inte pandemisäkert. Ska jag ha det i portföljen, då ska det vara ett segment där man är mer... Ja, nu är det konjunkturuppsving, så jag har aktien i en, ett halvår, ett år eller något och säljer av sen. Så att man är noga med vad det är för typ av aktier man har. Vilken del av portföljen? Och om man ändå pratar om den här portföljen så har en annan Marcus frågat dig. Hur stor vikt har största positionen och vilket bolag väger tyngst just nu? Okej, okay, du har en portfölj, mycket utdelningar, men är det tungt i ett bolag där du litar på att utdelningen kommer? Eller försöker du diversifiera dig bort från bolagsrisk så mycket det går? Eller hur tänker du det? Allt ligger mellan 1 och 5 procent. Det vanliga är 2, 2,5 ungefär. Men Då är det väldigt diversifierat. Ja. Då sitter du på en, kanske en snitt 50 bolag. 37 börsnoterade placeringar. Jag säger max 40, helst ner mot 30, så det blir lite konkurrens om platserna. Men jag är tyngst i kanadensiska Brookfield Infrastructure och deras systerbolag Renewables för att eh, infrastruktur, real tillgång, det är ju pandemisäkert i stor utsträckning, i alla fall grön energi. Det kommer alltid gå till energi och vi behöver ju transporter och driva hamnar och järnvägar och äga datacenter och så vidare. De höjer utdelningen varje år också, så det gillar jag. I Sverige, så, enskilda bolag i Sverige, då är vi nere på Stora Enso, Ework och liknande. Men kan du ibland känna att de här innehaven du har... Är de medvetet lite tråkigare business eller är det så att det är bara är där du hamnar när du letar efter utdelning? Att det är inte är nåt tillväxtbolag som kan få plats i din portfölj på grund av utdelningskriterier? Alltså jag har ju en förkärlek om direktavkastningen. 1, 4, 5, 6 procent, och ändå stigande utdelning. Och bra framtidssektor och så vidare. Det har varit så, men jag har ju länge haft en plan att öka tillväxtaktiernas andel. Så kommer 2022 och det smäller här och där bland vissa tillväxtsatsningar och man liksom... Ja, men då måste man vara mer aktiv. Men har jag tid att sälja av sånt där och ta hem i tid med tillväxtaktier? Det är lite svårare. så att jag jobbar väl lite mer och funderar på vad jag har för tid och planer. Men det är verkligen inte att utesluta dem med mer tillväxt. Jag brukar ju tipsa om Evolution och Hexagon. och liknande. Det är låg avkastning, men utdelningen stiger ju varje år också ganska snabbt. Så. Men eh, om vi då går in konkret, då, det är, fortfarande så att, är det fortfarande positivt i Evolution? fortfarande. Ja, så länge de växer så det knakar så ser jag just på alltihop. Och eh, Vilken mervara du nämnde? Evolution? Och Hexagon. Ja, precis. Hexagon då. De höjer utdelningen i år igen. Så att det är bara, och de växer väl inte så mycket mer än 10 om året. Man har gjort det så oerhört länge. Så att och, jag menar, Mätteknik och mjukvaror globalt och effektivisera en massa saker. De mäter ju storlekar och temperaturer och lite allt möjligt och så där. Jag menar, det är ju megatrender och som verkligen... Nej, jag gillar att ta rygg på riktigt bra bolag med riktigt bra sådana framtidsförutsättningar. Och det är ju som inte att de värderas till hundra gånger årsvinsten heller, utan neråt. Ja, beroende på vad det är för år, 30 åtminstone. Så att... Eh, ja, men lite, lite chansposter i de bästa tillväxtaktierna, det, det ska man ha. Jag har till och med skapat särskilda sådana portföljer hos Nordnet som man kan följa via om ja. man vill. Just för att ja, men Jag gillar alla de här bolagen, så jag köper dem förvaltar svinpassivt och testar hur det går. Så Det blir som en sorts indexfond. Man byter ut max in nåt innehav varje sommar. Så där. <laughs> Och Det gick jättebra i början, lite sämre senaste året. Men ja, jag tror att de flesta får ju strika börsindex. Om jag sköter de här portföljerna som ett index borde inte gå väldigt bra över tid. Ja, nej, absolut. Ja, det är Vi får se. Ja, Tillväxtportföljen har ju börjat gå bättre än index nu på slutet igen. och ligger före tror jag, på ett års sikt igen. Så att ja, kul att se. att... Men en sak som, jag ska inte förminska insatsen av att hitta de här bolagen men många av de här bolagen du nämnde som säger ett Hexagon... Det är liksom inget man liksom behöver leta under mattan för att kunna hitta. Den är liksom rätt populär. Men mm. behöver det vara fel? Behöver man hitta något unikt, litet, dolt för att kunna slå börsen över tid? Eller kan man göra så att man litar på att Hexagon kommer växa, oavsett? Liksom? För de flesta är det nog bättre med de kända tillväxtbolagen. Men om du verkligen ska göra ett klipp och utklassa börsen så får man ju leta bland de väldigt små. Men det är så farligt och många, många letar ju på fel sätt eller har, bara har otur eller liknande. Kan du utveckla när de letar på fel sätt? Vad gör de då? Ja, produkten är inte riktigt klar. Det spelar ingen roll. Jag har följt när jag skrev åt, uh, små korta kommentarer åt privata affärer på 00-talet så följde jag ju alla bolag noterade i Sverige. Va? På alla smålistor så såg man ju då efter många år att vissa mönster och det är vanligt att ett bolag har det de tycker världsledande produkt lanserar. Säljer inte ett dugg. Aktien kraschar. Det funkar inte. Kanske är det priset, kanske är det användarvänligheten eller så vet man inte kanske kommer en de har ett bra år och sen är det illa igen. i år, och år igen och man... nej, men Oprövade bolag, helt enkelt. Det är, för... är alltför sällan det kommer ett arkam eller Fingerprint. Och Fingerprint har ju klappat ihop nästan hela resan igen. Så att... Man måste vara väldigt selektiv och aktiv. Det är... så att, nej, Det är inte värt risken på de allra minsta. Då ska man ju verkligen ha... Då ska man jobba i branschen, så att säga. Då, då kan man hitta vissa... att man... Oj, jag som it-konsult. Och så jobbar man inte här. Och hittar, fasen, vilken grej. Det här ska man titta närmare på. Så ser man hur intäkterna bara växer till, ja, kanske inte ens förluster. Man bara, wow, här kan man... Då kan man ju chansa lite grann. Det är ju en annan sak. Men om man... Eh, Okej, okay, jag kanske inte kan så mycket inom ingenjörskunskap där, eller hur IVF funkar. Men om jag tar min förra gäst som var Bures vd, Henrik Blomqvist. Mm. De kanske kan i Bure, de kanske inte har den kunskapen. Jag tar rygg på dem. Jag köper liksom Bure-aktien. Kan det vara ett alternativ för att få tillgång till tillväxtbolag? Att gå via investmentbolag oh, ja. eller för den delen fonder? Och gör du så också? Oh ja, ja det gör jag. Jag har lite i Bure och lite i Kredes jag gillar ju särskilt när Bures vd pratar om lönsam tillväxt där att, vilket är precis det jag var inne på. Det är inte oprövade bolag, utan de föredrar tillväxt, men lite lönsamhet också. Det är verkligen. Det är verkligen mycket lättare att ta rygg på dem. Både Bure och Creades har ju på många år, 5-10 år, slagit börsindex också. Så att, det är, det är en bra genväg. Som du också själv har använt historiskt och fortsätter använda? Det är en del av min tillväxtsatsning att ha lite tillväxt via på investmentbolag. Ja. Det känns ändå rätt bekvämt. Det, du har bolagen du har koll på som är de stora och de du inte nödvändigtvis har koll på där kan du liksom ta rygg för bland de som har koll på det. det och sen valet. är portföljen klar. Ja, alltså. Man ska må bra av aktier. Att den enkla vägen att och så lyckas med aktier, bli rik på aktier det är just det, att hitta nåt som passar en själv, oftast passivt sparande. Och tar man då trygga, långsiktiga trender trygg och trygga, bra bolag så kan man vara mera passiv. Men man ska ju inte gå i en uthängningsfälla och gå på till exempel direktavkastning på 10 eller glömma historiken och tro att åh, 5G, nu måste Eriksson gå riktigt bra. De borde gå bra. Det kommer en massa 5G utrullningar. Axeln bara tugga neråt efter... En, ja, de var ju uppe på en 80-90 kronor, men nu är de ner på vad då 60? Jag vet inte. Det är bara... Nej, det har, det har gått upp lite vinst per aktie på slutet för Eriksson men nu ska vi komma ett sämre år igen. Och, det känns alltså, att du är trött på Ericsson. Ja, men det är en för svår bransch. Undvik bara. Ja, men kursen är på 97-årsnivåer. Det är liksom ett fjärdedels sekel där du bara fått lite utdelning enstaka år. och så ingen kursuppgång. Det säger ju någonting om hur svårt det är. Och det är ändå ett av de bästa bolagen. i branschen. De har överlevt massor av konkurrenter, och så är Ericsson inte bättre. Ja, men om du inte ens har en stor, stabil utdelning som trygghet, vad har du då kvar? Jo, tajma börsen. Kan du det? Troligen inte. Nej, men undvik då. Likadant med H&M. H&M har ju tappat 10-15 år av kursutveckling. Tittade du på rörelsemarginalen, den toppar på 00-talet. Under några år var den drygt 20 Nu är den i fjol då nere på 4,4 om vi tar bort ett par engångskostnader. Okej, okay, det är ett ovanligt dåligt år, men den långa trenden med marginalen går dåligt och per aktie. Det är ingen vinst eller utdelning som stiger på sikt längre. Sällan och Du har e-handel som gör det svårare för dem med butiksnät och omvandlingstryck. Hennes har Maritz är Sveriges i särklass bästa klädbolag. De hade ju... Det var Covid-kraschen som fick dem att ställa in utdelningen. Ja, men jämför det med... Deras konkurrenter som gick i konkurs flera småbolag på börsen... Alltså, det är ett fantastiskt bolag, men det är för svår bransch. Undvik hela branschen. Jag menar jag älskar att vara kund hos Claes Olsson, men jag skulle ju inte vilja äga axeln, Det är för svår bransch nu för tiden. Sällan köps för konsument. Är det inte internet så är det nu att konsumenter, och inflation och energi som pressar köplusten hos konsumenter. Alltså, det är som Ja, Clas Ohlson-aktien har ju inte gått upp på 20 år. Ja, men det säger någonting. Det är en så otroligt enkel analys, bara titta på en kursgraf på 10–20 år. eller vinst per på 10-20 år. Men du, har ju, du, säger ju, du ser ju utvecklingen. Nu vänder det. Nu tajmar jag det här rätt med att köpa. kanske du inte gör, utan ta något som stiger över tid. Liksom. Atlas Copcos intäkter och vinst per aktie. Det blir ju nya rekord. då och då. Ja, men fine, det är därför investoraxen går bra. Liksom, så att de har bra bolag som faktiskt växer över tid och kan få upp skapa mervärde, värdeskapande, så, per aktie. Jag får, jag får också fråga om storbankerna, varför jag är så avig mot dem. Ja, men kurserna har inte gått upp på över tio år. Vinsterna per aktie stiger ju inte heller direkt utan du får utdelning. Fine, det är en bra kassakå och just nu hedg mot stigande räntor, särskilt om du har bolån. Så En storbank nu, i fjol och även i år, ett, eller två eller tre år. Fine, inga problem, men inte så passivt långsiktigt. ska kan bara zooma ut och se hur trenden går. Långsiktigt så, det är det inga bra odds för att utklassa börsindex med storbanksaktier, tyvärr. Men då är det bättre med de som växer. Ja, Avanza och Nordnet, till exempel. Nätmäklare som ändå har tycker jag stabilare utveckling än nischbankerna när det gäller sånt. TF Bank är egentligen rätt bra som bolag också, men... Nej, långsiktigt, ta rygg på... på rätt sektorer, rätt bolag i rätt sektorer. Det är egentligen ganska enkelt för den som vill vara passiv. Alltså, jag vill inte avbryta din, din rant, för den är helt underbar. Eh, och då jag och på flera saker, men det jag verkligen måste säga är att eh, du sa att bank... Lite tveksamt där. Eh, med Vissa eh, bolag, som Hennes Mauritz, eh, lite samma sak där, telekom och så vidare. Hennes Mauritz, Ericsson, banksektorn. Det är en ganska stor del av OMX s 30 Tycker du, Undviker du OMXS30 som ett index. Tycker du det är ett dåligt index? Helt enkelt? Jag tycker index som bygger på antingen aktiernas handel eller börsvärdena, är egentligen fel. Ju mer en aktie spekuleras upp, desto tyngre är det i indexet. Inte för att bolaget är bättre. Ibland blir det vissa systemfel där. men Man såg hur tungt axeln vägde runt millennieskiftet. Där. Men Ofta är ju index ändå rätt bra. Jag gillar ju vissa utvalda indexfonder som har något tema. Och jag menar, jag har en massa om XS30-bolag och andra nordiska bolag i exakt Norden-högutdelande, så jag har ju ingenting emot de flesta. Där har jag ju en hel del storbanker själv och fine. Det är en bra, stabil pjäs. Storbanker ger utdelningar så, men jag har det ju inte för att utklassa börsindex, direkt, så att, utan för, för, att kassa och, för Just det passar just mig så det bra. Så. Men Jag har också fått, en, jag har fått mothugg många gånger när jag pratat om utdelningsinvesterare. Då säger folk att men det är helt irrelevant att prata om hur mycket en aktie ger. I utdelning. Du kan lika gärna sälja av lite av den aktien precis utöver ditt tycke och smak för vad du tycker, och allt som räknas är bara totalavkastningen. Kan du hålla med om den kritiken? I teorin så är ju det sant. Det är ju totalavkastningen som egentligen spelar roll. Men det krävs ju att du är en placerare med ett psyke med intresse så att du trivs med att behöva sälja av. Ska jag sälja av nu eller nästa vecka? Eller nästa månad för att få loss lite? Eller ska man hitta på ett system för det där? Det... Nej, jag tycker för de flesta passar nog utdelningar bättre än totalavkastning. Just för att kursrörelserna svänger så oerhört mycket mer än utdelningstrenderna. Navigerar du efter vinster som svänger lite mindre än aktiekursen, då är, i kombination med utdelningar så är det, ju, det är lättare att tajma och få koll på saker och ting och se vartåt Världen utvecklas, vart bolagen utvecklas. Liksom. Men visst, man kan ju sälja av om man vill. Vi ska strax tillbaka till intervjun, men först, det är ju utdelningssäsong. och På Nordnet så har vi en grym funktion för att hålla koll på sina utdelningar. Så Är du på appen så går du in på Dina innehav. och Där finns det en flik som heter Analys. Klicka på den, så ska du kunna se utdelningar som har skett de kan jämföras med tidigare år och på ett väldigt snyggt sätt. Är du på hemsidan, däremot, gå in på Min ekonomi, fliken Utdelningar. Där kan du analysera utdelningarna i år jämfört med tidigare år. Ah, allt detta, supersnyggt. Missa inte det. och Nu går vi tillbaka till intervju Senare i Sparpodden. Man ska vara lite extra försiktig med den sektorn just nu. Och jag vill se hur det går med utdelningarna, och lånen och räntorna innan jag börjar bli riktigt positiv igen. Helt enkelt. Det kommer inte att bli så mycket försämringar i driftnettona kommande året för fastighetsbolagen som man skulle kunna tro. Ja, det är ju så. framförallt rederier, när man får frågor här. Det är liksom 14 direktavkastning. Vinsten pekar rakt upp. Vad är haken? Ja, det är ett rederi. Tumregeln – sälj aldrig av dina bästa bolag, för du kan inte tajma det. där så bra. Det är väl den här någonsin som jag varit mest nyfiken på just utdelningsbeskeden framför allt i fastighetssektorn. En sak som så här, egentligen Det är inte riktigt fär att man gör den kopplingen men jag vet att många kopplar just utdelningsjägare med fire -rörelsen. Mm. Eh, och där vet jag att jag hade Janne Manuel här för ett bra tag sen som gav en rejäl känga om vad han tyckte om eh, FIRE-rörelsen. Ni kan lyssna på ett utdrag här. Det där är nog en bra definition av en naiv eh, idé. För Då tror man att lyckan, den är inte nu, utan lyckan den är, den är sen. Nu ska jag göra just på det här sättet för att sända längre fram. Då kommer den komma. Där borta är en mysig. Liksom tänk tänkte pension. du, att Ska sitta där och sippa på en drink och titta på havet. Okej. Okay. Det var kul i tre dagar. Efter en månad så är det alkad. Efter ett år så är det bara en sopa. Den här visionen om allt det här roliga som ska komma sen det är oftast ett effektivt sätt att förspilla ett liv. Och du, Marcus, du reagerade på den här videon? Alltså Delvis håller jag ju med honom, all, för han tyckte ju att alla ska ju gå mot ja, så mycket financial independence man kan. Men det är just det, det man kan diskutera är ju early. För vissa tror jag det är helt rätt. Jag vet de som Uh, lyckligare utan 9-5-jobb och bara kan njuta av sina hobbies. Och en massa annan aktivitet. Det är ju inte så att man sitter i en gungstol då. Men <laughs> de flesta... Eller, de flesta ska jag inte säga men vissa har nog svårt i längden, kanske att uh, ja, gå i pension. Uh, det beror lite på hur mycket man tycker om sitt jobb också och vad man har för alternativ. att göra hela dagen om man Passivt lever på ett kapital, och man måste kanske snåla och leva, leva ganska sparsamt. Och sen, Hur mycket fritid har man då, då? Men kan inte bara möjligheten att jag kan pensionera mig om jag vill när jag vill, kan inte det i sig ha ett egen även om man inte sen gör det? Jo, exakt. Det är de två första bokstäverna. Att vara financial independent. Ja, men jättebra. Du kan vara tuffare i löneförhandlingar. Du behöver inte vara orolig när det blir lite inflation och så vidare. Och Det verkar ju Jan Emanuel vara inne på också. Men sen är väl lite frågan just... Early, ja, För vissa är det bra, men inte för andra. Det finns ju den här klassiska rikemansfällan att en rik företags går i pension, men okej. Okay. Då har man ett stort fint hus med stora ägor så man har inga grannar att snacka med dagligen heller. Jag spelar golf 17 dagar av de senaste 18 så det är inget kul längre. heller. Vad gör man då? Bara klättrar på väggarna när inte telefonen ringer som man är van när man var en stor fräsare, liksom i branschen. Nej, men då är det bara att gå tillbaks och jobba man inte hittar en massa annat umgäng och annat att göra och må bra av i stället. Så att det är väldigt individuellt om det är Tusen gånger bättre att gå i pension när man är 40 eller inte eller när man är 50. Jag tycker definitivt att man ska kunna ha passivt kapital som förslagsvis via utdelningar så att man får några veckor extra per år. Då kan du ta ut all utdelning på några veckors extra semester varje år. jättebra, Det är jättebra. Det är en bra start. Eller en månad eller två månader. Eller om du siktar på att gå i ålderspension några år tidigare. eller bara alla varianter va? Men vad siktar du på? Vad är ditt mål? Det är en tittarfråga också. på men Vad är, vad är Marcus Hernhags mål med sitt sparande? Ja det var väl Att kunna leva på aktieutdelningen. Jag brukar ju säga jag kan det med ett sparsamt leverne. Så har man inte sagt varken för mycket eller för lite. <här> <här> uh, så Just nu är det väl mer att ta vara på det jag har Få det att växa över tid, för att skapa glädjen och kreativiteten är så stor. Jag vill se hur långt jag kan komma med följare i sociala medier. Aktieböcker och Så vidare. Vad kan jag åstadkomma? Så Vad länge har jag har roliga, kreativa uppgifter att göra så kör jag på. Men jag jobbar ju inte så mycket som jag gjort tidigare. utan Det är väl lite mer annat på fritiden som tar lite mer tid nu för tiden. Och det är en bra fas i livet. fas men då tar vi På tal om din portfölj, så har vi Utdelningsjägaren som frågar. Eh, hur mycket drar han in på utdelningen varje år? Något privat, fråga men man kan ju alltid låta bli att svara. Så det finns en opt-out i den här. <här> ja. ja, så... Jag skulle väl kalla det en årslön. Jag kan ju leva på det om jag behöver. Sen kan man ju... Räkna lite vad man vill på det. Jag har hittills aldrig gått ut i absoluta tal med eh, förmögenhet eller utdelning på sikt. Det är inget jag döljer direkt mot familjemedlemmar eller närmsta vänner men nej, av lite olika skäl så jag går inte ut med, med det exakt. Nej, men, eh, om man ändå eh, är kvar här, kan du säga något om procenten? då? Vilken procent det är det som eh, du tar ut? ungefär? Ja, tar de flesta månader så tar jag inte ut något, utan det jag gör räcker. Sen har jag ju tagit ut viss, vissa delar har jag tagit ut faktiskt från, från mina depåer senaste året så där och, och stärkt, både öka kassa och även fylla på. Så att då och då börjar jag väl använda det hela successivt. Så att... Eh, Ja, det var ungefär där Men när jag såg att börsen var ner i fjol, då blev jag triggade mig att bli extra sparsam och öka sparkvoten och investera för fullt och så vidare. Kan det också bli så att när börsen är på toppen, då är det lite mindre sparkvot. När börsen har gått ner, då känner du att nu vill jag vara med och köpa på mig. Nu är det billigt. Ja, visst är det lite så. Sen är man ju lite van att ibland faller börsen längre och djupare än vad man tror. Då är frågan väntar man för länge med att köpa eller inte och så vidare. Men eh, lite så där är det ju att man. Jag känner igen den känslan, men. Efter 20 år av sparande så är jag väl lite mer intresserad av livet i övrigt än att bara liksom höja. Utdelningar när man får på årsbasis. Jag är väl lite, lite mätt, så att säga. Det här är en fråga från någon som har läst lite i en aktiechatt med dig. Och då undrar sparkungen så här... Högst intressant att veta Varför SBB anses vara ett osäkert bolag och icke-investerbart? Eh, och Det är någon som hävdar att det är något sånt du har uttryckt eh, om SBB. Stämmer det? Och eh, i så fall, är, varför är det icke-investerbart? Alltså det är ju investerbart om man hanterar det rätt. Det är ett av de fastighetsbolag som det skrivs mest om. Det spekuleras ju mest negativt om. och så vidare. Sådant ska man ju inte ta som något facit direkt. Men man ska ha respekt för att SBB är ett fastighetsbolag som har kanske snårigast upplägg med olika lån, olika samriskprojekt och liknande. har haft det historiskt. Så räntemarknaden är inte så dum att den värderar obligationerna så billigt som den gör nu, helt utan anledning. Alla marknader överreagerar ju på nedsidan. Så visst kan man köpa SBB, men det är ju, Man ska vara lite extra försiktig med den sektorn just nu och jag vill se hur det går med utdelningarna och lånen och räntorna innan jag börjar bli riktigt positiv igen helt enkelt. Så att. Nej, det är ju. Jag, jag tipsar inte om den aktien längre av försiktighet mest. Men det är helt enkelt eh, ingenting specifikt bara mot SBB utan Det är för mycket risk, och du har inte gått in för mycket där. för att liksom bena ut det. Eller hur... uh, är, det, är det risksidan, bara? Ja, det, det är väl mycket det, men man kan tänka strategi, strategiskt. Vinnarna i kristid är de som passar på att köpa. då. Ja, och Nu är det ju Brokefield som köper av SBB som säljer 49 procent av utbildningsfastigheten förvisso till mer eller mindre bokfört värde, då, men med en del ganska smaskiga villkor med ett lån med en ränta och förvaltning av portföljen under ett antal år. Och strategiskt är det väl ändå bättre att ta rygg på dem som kan utnyttja kriser till att köpa, inte sälja. Kortsiktigt gör ju SBB rätt som säljer fastigheter och sen kan de återköpa obligationer, det vill säga betala tillbaka på lånen till jättefördelaktiga priser. Det är en bra business, men de, det är ju en hel del bra kakor som de säljer också, så att de, bolaget krymper hela tiden. Det är svårt att värdera intjäningsförmåga och så där om de dels säljer av men vi, och dels ska de knoppa av eh, amasten också. Och, det har väl alltid varit lite så med SBB. De har vuxit jättesnabbt, nu krymper de. väldigt snabbt. Det är svårt att hänga med riktigt med och se lång sikt, långa trender per aktie. Då, tycker jag. Men om man tar ett annat bolag som är hyfsat nära, eh, Castellum. De körde ju en annan väg. Det blev i och för sig ägarbyte och grejer. Det var en hel del där kring Rutger Arnhult och Roger Akelius. Eh, och sen så har nu har föreslagit att det ska bli någon mer utdelning i Castellum. Ehm, tycker du det var klokt? eller har du någon åsikt? Värdeinvesterare kan titta både på SBB och på Castellum. Man får mycket för pengarna. Jag menar Substansrabatten är, eh, den finns där. Det är ganska lockande utifrån den fastighetsmodell som jag har tagit fram via en förvaltare som heter Marcus Otterhem. Så det kommer inte bli så mycket försämringar i driftnetton kommande året för, för fastighetsbolagen som man skulle kunna tro. Så att det borde vara ett lockande långsiktigt läge, men det är så stora osäkerheter kortsiktigt och i just Castellums fall när bolagsledningen är så kaxig och själv, med mycket så självförtroende i rapporterna innan, så går det några veckor och sen liksom är det, enligt Castellum, deras vd och styrelse som liksom föreslår att nu ska vi pausa hela utdelningen i, för 2023. Va, okay. Vad är det som har förändrats på några veckor nu, då? Ja ju frågade av ordföranden och pressade, men fick ju inget tydligt svar med en att marknaden förändras. Ja men Efter alla vd byten i Castellum, jag tycker man ska vara lite försiktig. De behöver arbetsro, men de är ju av tradition försiktiga i Castellum, så att det här var väl en sån grej. Då, men det är ju ingen stabil utdelningsaktie som jag ville ha som passivt kapital längre, utan då det är det mer för den aktiva eller för den som har en Värdestrategi då, utan utdelningskrav? Jag vet att det finns eh, diskussioner om just det här med direktavkastning och hur mycket man kan lita på det. och så vidare. Är det en fälla att titta på bolag de har haft en bra direktavkastning de borde kunna fortsätta ha det? Mm. och De har historiskt kunnat växa utdelningen. Ja, men det kommer de fortsätta med. Hur värderar du den risken? Jag tar det väl alltid försiktigt om vi säger uppåt en 7,5-8 procent i direktavkastning eller högre. Det betyder ju att det inte borde bli någon höjning av utdelningen och risken för sänkning finns ju i princip. Va? Det är frågan om man alls ska ha sådana aktier för om utdelningen sänks, hur mycket? Är det då en utdelningsaktie du kan lita på längre? Nej, kanske inte. Är det en värdeaktie eller vad? Det riskerar att röra till det en del. Man får ju titta lite och bedöma från fall till fall. också. Det, det finns ju bolag som har som strategi att ja men vi delar ut i princip alla våra kassaflöden för vi behöver inte så mycket. Vi kan växa utan stora investeringar. Och ja, nej men då, då vet man det. eller kan att det här blir det ingen kursuppgång det blir bara direktavkastning och den är liksom 8 till 10 procent fine. I USA till exempel New Mountain Finance Corp Medan i Sverige med just Intrum ett inkassobolag som nu behöll utdelningen till mångas glädje och andras frustration det är både rätt och fel så att men fine då kan man fortsatt lita på att de delar ut lite varje år för de har starka kassaflöden De kan växa även om de De delar ut. De kan sänka skuldsättningen även om de delar ut. Men en direktavkastning på 10 är liksom en röd varningssignal. För de flesta är det bättre att fokusera mot eh, ja, 3-6 kanske. Men eh, okay, så här, hög direktavkastning, väldigt hög direktavkastning är för dig en varningssignal och inget mm. positivt? Enkelt uttryckt, ja. Det var simpelt. Det, det var rakt på sak. Ja, det är ju så. Framförallt rederier när man får frågor. Här. Det är liksom 14 procent direktavkastning. Vinsten pekar rakt upp. Vad är haken? Ja, det är ett rederi. Du vet det kommer att komma en oerhört svacka förr eller senare, för det gör det alltid där i fraktraten. Alltså. Jag bara, nej, jag undviker det helt, oavsett direktavkastning sådana gånger. så att Jag kan inte. I USA så är det väldigt populärt att göra aktieåterköp istället. Mm. Bolagen tar den här kassan, delar inte ut eller kanske delar ut lite, men resten använder man för att köpa bolagets egna aktier för att få upp kursen och ge. Eh, ah, det blir, man äger en större andel av bolaget när de köper sina egna aktier. Mm. Positivt, negativt. Vad tycker du om aktieåterköp versus utdelning? Bolag som är duktiga på det, då är det positivt. I Sverige har vi nästan bara haft Swedish Match som alltid gjort det varje år och bara matat på haft lite en del utdelning, en del återköp varje år och väldigt trygga, stabila kassaflöden. Det är ju det som det handlar om. Oftast i både USA och Sverige. De stora återköpen kommer när det går bra för bolagen, för då har de råd. Men då är det också ganska nära någon topp i konjunkturen och kurserna faller. Det har man ju sett till och från hela tiden att Vissa återköp har kommit på ganska höga kursnivåer. och När aktien väl kommit ner när då har de slutat med återköpen för nu ska de vårda finanserna, och liksom stärka kassan, sänka skuldsättningen. och så vidare. I sig bra saker, men det ändå bättre om de inte återköpte alla aktier dyrt. Liksom. Så De flesta bolagsledningar hanterar inte det så bra så att jag föredrar utdelning. För jag vet jag har min utdelningsstrategi och att Jag litar på vad jag kan. Och argumentet om så här skattemässigt att det kan vara fördelaktigt versus utdelning? Uh, ja, man får ju väga in såna saker. Det beror lite på om man pratar om USA eller Sverige om det är avdragsgillt eller inte. Jag kan inte den biten i detalj. Okej. Okay. och... Uh... Nu är det rapportsäsong. Några rapporter har kommit in. några rapporter kommer att komma. Var... Finns det något du ser extra mycket fram emot i den här rapportsäsongen? Det är väl den rapportsäsong någonsin som jag varit mest nyfiken på just utdelningsbeskeden, framförallt i fastighetssektorn och hur bolagen resonerar. Hittills är det ju bara Castellum som pausat på stora listan. och Istea Omsorg har satt räntan på sitt kapitalandelsbevis också. I övrigt har jag, ja och SBB har lovat att ge utdelning. <laughs> I övrigt vet man ingenting. Ja, vi vet ju att Roger är negativ till att dela ut. Så att när jag är väldigt spänd inför till exempel Vilborgs rapport, efter så många år av höjd utdelning, i folk, kommer de verkligen att höja och fortsätta nu eller inte? Det, nej, Det är spännande. Jag, bara för att veta var du själv står, har du fastighetsaktier i din portfölj? Svenska ja, jag har eh, i första hand Stea Omsorg och Cibus Nordic. Eh, via min sparbox eh, Utdelningsfavoriter. I har jag lite i Vilborgs också. Mm. Så att... Eh, så det. Sen har jag lite i USA också, via så kallade REITs. Just, ja. Crown Castle och eh, digital reality. Det där med att äga datacenter eller mobilmaster och hyra ut det till teleoperatörer. Man vet ju att det blir mer och mer sån efterfrågan på datorer och ettor och nollor och uppkopplingar, så att det gillar jag långsiktigt också. Så visst, jag har en massa fastigheter men jag har minskat sista halvåret just för att ja, det som händer med räntor och osäkerheter och det är bättre att köpa annat då som är stabilare men som också har mer eller mindre bra direktavkastning. Jag hade kunnat tajma det bättre, men vem vet när, hur mycket man ska hyvla av och när och så där. Jag sålde väl någon liten, någon liten ostskiva av Castellum i tid, till exempel. Men för lite, med facit på hand. <laughs> alltid, alltid något att sälja, sälja där uppe på 210–220. Ta hem lite grann när liksom, det där historiskt hög värdering. men Tumregeln, sälj aldrig av dina bästa bolag för du kan inte tajma det där så bra. Oftast är det, ju det och i längden, det, är det man ska hålla sig till. Marcus, mm? jag önskar dig stort lycka till på den här rapportsäsongen. Hoppas inte okay. utdelningarna bara ställs in för mycket. Så eh, får vi se. kanske får du mm. komma tillbaka och berätta om hur det gick sen. Och det här sparpodden är klar för denna vecka. Vi är tillbaka igen på onsdag. Missa inte oss då. På återseende. Och stort tack för att du var här, Markus. Ja, Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Lycka!